1, 2, kör. Nummer 1 är Dalsgårds Noblesse i täten. Där är Skottkom och Elge Stilbarom som 2 av 3. Sen är det längden ner till Varon. Sen kommer här då häst nummer 5, Skipper. Vi har 6, Gleipner. Och 8, Sjöbrisens Dumle. Genom första kurvan ser vi nummer 1, Dalsgårds Noblesse. Sen följer 3, Elges Dilbarom. 2, Skottkom. Som får sällskap av 4, Varon. Där är 6, Gleipner framme som 3 nu. Och sen följer Sjöbrisens Dumle som allra sista häst. Det handlar om Håkan Skogens lopp och i täten häst nummer 1 som heter Dalsgårds Noblesse, Jill Ivarsson, sitter i sulken. Andra hästen det är 5, Skipper med Amanda Röste som nu är på utsidan om ledaren. Sen är det längden ner till 6, Gleipner, som innanför sig har 4, Varon. Så är det en ny ledare när de kommer på sista bort långsidan. Så har nummer 5, Skipper, tagit över. Det har man gjort med besked. Det skiljer nu 30 meter ner till andra hästen som är Dalsgårds Noblesse. Ytterligare längden ner till nummer 6, Gleipner, som är god 3 i nuläget. Fjärde häst nummer 4, Varon. Alltjämt då 5, Skipper, som leder. De är i sista svängen. Och det är fortfarande många längder ner till andra hästen som är nummer 1, Dalsgårds Noblesse. 6, Gleipner, tar upp jakten på Dalsgårds Noblesse i Livarsson. Kör den då Dalsgårds Noblesse, Gleipner, har Stina Bäcklund i sulken. Men ledaren är långt före dem. Hör hemma på Hagmyren, Amanda Röste. Skipper heter hästen. Skipper i stor ledning när upploppet är kvar för nummer 6, Gleipner, och häst nummer 1, Dalsgårds Noblesse, med nu tillsammans med nummer 1, Dalsgårds Noblesse, i strid om tredje priset. Tredje platsen är då 4, Varon, som körs av Martina Gilliam.